Så där, då ska jag lösa den ekvationen. Jag tittar var jag har mina x och de finns bara på vänstersidan. Så det jag behöver göra här då är att få xen ensamma. här. Så jag börjar med att multiplicera med 11 Multiplicera med 11 på båda sidor 11 delat med 11. Det tar ut varandra. Och så skriver jag här då två stycken x är lika med. Jag kan skriva 4 gånger 11 genom 33, och då är, det så här att 33 det är ett tal som är delbart med 11. Och 33 genom 11 det går tre gånger och 11 genom 11 det går en gång. Så här får jag 2x är lika med 4 delat med 3. Så där. Och Sen dividerar jag båda sidorna med 2. Så Delat med 2 och då får jag följande. Då får jag att x det där tar ut varandra, att x är lika med 4. Är ett tal som är delbart med 2. Så det går två gånger och två delat med två. Det går en gång. Så det här är då två tredjedelar. Så svaret på den här uppgiften är två tredjedelar.